Ja, välkomna till ett nytt avsnitt och nu är vi tillbaka på svenska och jag är Magnus. Hamid. Och en gäst. Detta är Oskar! Direkt från Glad & Companys högkvarter. Idag ska vi snacka taxi. Efter introt. See you. Jag halkade ju in i denna allas våran taxibransch för drygt 3 år sedan nu. Och det var mycket tack vare Uber. Jag var nyfiken på hela den här tanken med delningsekonomi och hur man kan använda sina resurser och allting bättre. Och så Uber och taxi som ett bra sätt att integrera med personerna som åker. Och samtidigt tjäna lite extra pengar. Och hur många bilar har ni idag? Var håller ni till? Vi började etablera det här i Göteborg då. Och jobbat under lite olika varumärken och verkligen jobbat på alla olika fronter. Dels har jag ägt taxibilarna själv, jag har outsourcat det till andra aktörer och även gjort piloter via applikationer och mer egna typer av, låt säga ett Uber fast för elbilar då. I en applikation som vi har kallat Glad. Man kan ju säga att vi har drygt 15 elbilar anslutna i Göteborg, 15 elbilar anslutna i Stockholm på lite olika nivåer då. Och det är olika typer av elbilar, är det Tesla enbart eller hur ser det ut? Vi har varit ganska låsta enbart Tesla än så länge. Men det är först nu senaste halvåret som vi börjat få en del tillskott, framförallt på Ioniq. Okej, Hyundai. Ja, precis. Precis. Så berätta om din erfarenhet nu i 3 år med Tesla som är taxibil. Har du haft andra taxibilar innan och så då har du märkt skillnaden hur det är att köra och kunder och runt omkring det här då? Jag kom in på just det här med Tesla lite av ett bananskal liksom. Det var egentligen min delägare Mikael som jag träffade faktiskt genom Uber som lyfte det här för mig att Oskar, du borde kolla på det här med elbil och Tesla. Jag tror att det är framtiden. För då var det ändå för 3 år sedan, jag vet inte hur om ni hade börjat köra elbil då, men det var inte så många bilar. Det var fortfarande så att man höjde verkligen på ögonen när man såg en Tesla på gatorna. Det enda jag tänkte från början att det här är dyrt liksom. Hur ska man kunna driva en taxiverksamhet på det? Och det är ju en återkommande fråga som sedan har kommit liksom. Men är det dyrt då? Man får ju betala mycket från början och tar ju också en stor risk. Även om siffrorna man slår ut det per månad talar för sig. Där man egentligen har samma kostnader när du slår ut det med de förmåner och den situation som är i nuläget. Kostar egentligen inte mer än en vanlig taxibil Mercedes E-klass. Samma pris. Men man måste lägga till i kalkylen där att så är det idag, det kan vara annorlunda imorgon. Just det. Men vi har varit ganska lyckosamma de senaste 3 åren att förmåner och allt det som skattebefrielser och sånt har hängt kvar. Och mycket talar för att det kommer fortsätta vara så. Hur gamla är era bilar? Är de mer än 3 år eller? Den bilen som vi har äldst vad jag vet är den som jag själv kör. Den har gått 34-35 000 mil. Oj. Det är ganska kul att trycka upp den skylten när folk börjar fråga. Den här måste vara helt ny va? Trycka upp och visa att den har faktiskt gått 34 000 mil. Och det är givetvis en del frågor som dyker upp liksom. Ibland kan jag nästan känna att jag borde ha en liten FAQ där framme på skärmen som besvarar de mest vanliga frågorna. Men det är framförallt hur det funkar, hur jag trivs, vad behöver bytas och så vidare. Men då har du kört över de här 8000 milen som garanti eller? Det passerar ju ganska fort. Ja. Fast har varit väldigt pigga på att det här är garanti, det fixar vi. Oj, så att jag har aldrig stått för några kostnader. Då är det en bra investering ändå som... Ja, det är en dyr inköpt bil men de tar hand om dig. Visst gör de det. Men det är ju också, jag tänker det har ändå varit bra mottagande eftersom det rullar som en taxi. För det har varit lite så olika bud att det ska inte vara yrkestrafik och sådana saker från Teslas håll. Men hur har det sett ut med det? Nej, men de har varit pigga från början. Jag tror att de har insett att det är en bra kanal utåt. För jag menar, ingen kan ju inte vara bättre ambassadör än vi. Vi är ju verkligen örat mot rälsen. Och kör dem så pass mycket som vi ändå gör. Men hur är det om du har haft lite inne på service? För då blir du stillastående. Får du en lånebil eller hur gör ni då? Och så där. Det är ju intressant också. Ja, alltså vi får ju lånebil som lite plåster på såren. Vilket är jätteuppskattat så man kan ta sig... Men är det inte så massa apparater som du måste ha med? Jo, det är det som är det tråkiga och det är lite som att vi får stänga vår butik så fort bilen lämnas in för det är inte tillåtet att köra med dem i taxitrafik. Vilket drabbar oss hårt då. Som ni säkert förstår, en taxibil omsätter ju mellan 100 och 150 000 per månad med oftast 2 anställda. Det är klart att det slår hårt mot ekonomin när man inte kan köra den. Men ni har haft en bra tur att det finns ett servicecenter i Göteborg då, så att det är nära
Ja, det har varit A. Det hade inte funkat annars med de resor upp och ner. Men har det varit problem med långa väntetider på reservdelar och sånt då? Det är verkligen från och till. Vi har ju verkligen uppmärksammat att de har fått mer och mer att göra på servicecentret. Det ska man inte sticka under stolen med. Nej. Om man ska prata nackdelar så är det är väl egentligen den enda nackdelen som finns. Annars har hur mycket positivt annars som helst att nämna om upplevelser runt omkring. Och sen är det ju säkert, kan man säga, miljön är ju väldigt trevlig. Ja. Det är en tyst bil, inga vibrationer. Exakt. Bra ljud och... Ja. Kunderna fullkomligt älskar bilarna. Ja. Det är hela den biten och även det här med att rent hållbarhetsmässigt kunna motivera det. Företagskunder uppskattar något ofantligt. Har ni fasta kunder som ringer er alltid och vi vill åka Tesla? Ja, absolut. Det är kul. Det är väldigt mycket förfrågningar från alla olika håll och kanter. I och med att vi har så bra samarbete med flygplatserna så försöker vi hålla det till flygplansresor med våra bilar. Det är där vi känner att vi kan kontribuera. Det är miljöaspekter. Kompensera lite om man är ute och flyga så man åker lite miljövänligt innan. Ja, precis. Exakt. Precis. Verkligen. Okej. Och ni har även kört igång i Stockholm nu då, eller? Ja, exakt. Okej. Exakt. Spännande. För min del har verkligen varit så här 3 år nu av hårt arbetande och mycket test, trial and error. Vad funkar inte. Vad det gäller min bransch är det en stor skillnad på Stockholm och Göteborg än så länge. När vi har kanske drygt nu uppåt 20-25 elbilar som rullar som taxi i Göteborg så är det uppåt 250 uppe i Stockholm. Så att det finns mer att arbeta med där uppe. Men vi kör på i Göteborg med. Har ni planer för andra städer? Ja, absolut. Vi vill etablera nu, satsa hårt på Stockholm. Sen göra det på riktigt här nere i Göteborg. Och sen även eventuellt någon mer mindre stad, Malmö, men över till Oslo. Men om jag förstått rätt så är det bara elbilar ni har då? Ja. Inget annat? Nej. När man bokar, vi har 2 olika plattformar. Antingen i Göteborg bokar man via Electrocab. Då är det enbart elbilar. Bokar man via applikationen Glad som är en direktbokning som funkar likt Uber. Där kan det komma andra bilar med fall elbilarna är uppbokade. Det var bra att veta. Det visste jag inte att man kunde boka Electrocab så. Det är många som brukar fråga i våra forum. Ja. Hur bokar man en eltaxi? Ja. Men det är bara att gå in på electrocab.se så finns det en bokningssida. Okej, det är ju jättebra. Spännande. Hur är det på vintern? Det är ju kallt. Går det att köra eltaxi då? Absolut. Nej, det går inte. Det har jag läst. Ja, alltså. Ja. Då skulle du sett mig en legendarisk dag 8 november 2017 vill jag minnas att det var. Samma dag som Donald Trump är vald var det snöstorm uppe i Stockholm. Alla bilar stannade hemma förutom jag. Aha. Jag var uppe av en slump. Det kom någon inte en halv meter men 2-3 decimeter under natten. Jag rullar ut där och med de här breda däcken så ligger man ju och flyter på snön liksom. Om inte annat blir det som en pulka när det glider upp. Hela den biten funkar bra med hur bilen håller sig på vägen. Är det extremt kallt så kan batteristyrkan gå ner något. Men man lär sig beräkna det och tajma det med laddningen då. Det handlar mycket, jag har märkt, om att bilen ska vara varm när den startas. Och varma batterier då. Ja, exakt. För det är ju det som vi pratar mycket om, att när bilen står parkerad så är det bra att den är inpluggad. Verkligen. Så att när man ska åka så kan man värma upp batterierna och sådär. Precis. Jag tänkte på, det kom ju en rapport här för 2 månader sedan att elbilar förlorar 41% räckvidd vid minus 6 grader. Oj. Det låter ju som att det stämmer inte speciellt bra om man pluggar in och använder elbilen som den är tänkt. Nej, jag har inte räknat i procent, men jag skulle säga att möjligen 5 mil. Men där kommer min fråga. Hur är det nu liksom, hur kör ni en hel dag, men ni behöver ladda och sådär, blir det mycket stopp och sådär eller har ni bilar ni skiftar bara då? Ja, eller? alltså vårat laddmönster ser nog ganska annorlunda ut. Det är verkligen så att som ny chaufför så behöver du komma in i ett visst mindset hur man laddar bilarna. Våra bilar står normalt sett inte och laddar över natterna. Utan ofta så går de antingen i ett, alltså 2 chaufförer som växlar mellan varandra. Eller så är det en chaufför som oftast använder CHAdeMO-laddning under sin arbetspass. Antingen att man laddar på våra knutpunkter då, centralstationen, flygplatsen där vi har egna CHAdeMO-laddare. Eller att man helt enkelt stannar och laddar när man käkar lunch, frukost. Så när bilen står stilla då laddas den bara? Ja, det är verkligen så. När man väl ska ha paus så har du paus vid laddare. Men så man lär sig få in det i mönstret. Ni har dedikerade laddplatser med CHAdeMO alltså? Ja. Men sen har jag hört det här med supercharger som Tesla har. Får ni ladda där eller får ni inte? Det är lite olika. Som i Stockholm, den ligger ganska centralt. Det används av, som jag ser det, både privatpersoner och taxichaufförer väldigt mycket. Många som bor i närheten och laddar det dagligen. Min inställning har ju varit att
Vi har ju köpt det med att det ska vara gratis laddning och den ligger ju på vägen till flygplatsen när vi kör hela tiden. Så att ja, våra bilar använder de stationerna mycket, absolut. Och sen har vi även fått en dedikerad Tesla-laddare inne på Arlanda. Det är lite coolt. Ja, det är jätteuppskattat verkligen. Vad tycker du är det bästa och sämsta med att köra Tesla i synnerhet, men elbil i allmänhet som taxiverksamhet? Om vi börjar med det sämsta då, så skulle jag säga att det är servicen. Opålitligheten i när något går sönder, hur lång tid det tar. Dels att det kostar mycket, själva delarna, och att det kan ta lång tid. Vad det gäller det bästa så skulle jag absolut säga att det är körupplevelsen och glädjen som det ger till kunderna att åka med oss. Är det därför ni heter Glad? Ja, förhoppningsvis är det ju utstråla och bilen hjälper. Ja, det är roligt namn tycker jag. Ja, visst. Ja, nej, men vad säger ni? Det var väl allt för idag, va? Ja, och har ni fler frågor så är det bara att skriva här i kommentarfältet, så kommer Oskar eller jag eller Magnus svara på er. Jajamän. Så ha det gött, Magnus. Hamid. Oskar. Så. Grymt. Vad bra. Kul hörni. Grymt. Ja. Stort tack för att jag fick vara med.